Juče je bila subota. Igår var det lördag. Igår var det lördag. Juče sam bio u bioskopu. Juče sam bila u bioskopu. Igår var jag på bio. Igår var jag på bio. Film je bio interessantan. Filmen var intressant. Filmen var intressant. Danas je nedelja. Idag är det söndag. Idag är det söndag. Danas ne radim. Idag arbetar jag inte. Idag arbetar jag inte. Ostajem kod kuće. Jag stannar hemma. Jag stannar hemma. Sutra je ponedeljak. Imorgon är det måndag. Imorgon är det måndag. Sutra ponovo radim. Imorgon fortsätter jag att arbeta. Imorgon fortsätter jag att arbeta. Jag radim u birou. Jag arbetar på kontor. Jag arbetar på kontor. Ko je to? Vem är det? Vem är det? To je Peter. Det är Peter. Det är Peter. Peter je student. Peter är student. Peter är student. Ko je to? Vem är det? Vem är det? To je Marta. Det är Marta. Det är Marta. Marta je sekretarica. Marta är sekreterare. Marta är sekreterare. Peter i Marta su prijatelji. Peter och Marta är vänner. Peter och Marta är vänner. Peter je Martin prijatelj. Peter är Martas vän. Peter är Martas vän. Marta je prijateljica od Petera. Marta är Peters väninna. Marta är Peters väninna.